Ja, Carl Magnus, hur går det? Det känns bra, jag har varit sjuk nu. Ja. Det är 2 dagar. Ja. Idag första gången kan jag äta ordentligt och hålla maten. Varför springer vi så här takta då? Takta, det här är ju 50. Oj, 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 är det så fort det går? Minst. Ja. Vi stod längre tänkte nu. Ja, vi gjorde det. Det blev långnäs. Vi får köra på det. Ja, vi gör det. Här kommer han, Carl Magnus. Det är fantastiskt bra. Kör på nu. 400 meter kvar. Jag följer med. Ja. Skulle vi vilja se en tempoökning här? Ja. Du vet hur mycket skönare det kommer att kännas sen efteråt. Ja. Tjena. Femte veckan. Ja. Det är bra. Det är bra. Sista 100 meterna. Kom igen. Ja, jävligt bra. Vi slog vårt rekord. Jaha. Ganska mycket. Vad blev det då? Ja, vi sprang på 58.41. Sist var vi på 1.03. Ja, vi får se vad det blir för kilometertid då sen. Ja, vi får se. Vi snittar 0.4.44. Oj, ja, bra. Bästa 0.3.38, men nu var ju ner. Ja. Hem. Ja. Men det är snitt på 0.4.44. Ja, skitbra. Ska vi vara nöjda med. Ja.